Hej och välkomna. Om det här experimentet funkar så ska jag... Ja, blir väldigt glad. Experimentet är väldigt lätt. Vänta en sekund, jag måste bara... Om det funkar så blir jag väldigt glad. Det är ett experiment som ni också kan göra hemma. Så att... Det funkar. Jag vet inte exakt hur man gör det, men vi får hoppas på det bästa. Ska vi se här, så ska jag ha lite färg. Sån här färg. Så. Ska vi se så att det inte blir färg. Sen tar man ett tops och doppar det i diskmedel. Så här ska det se ut. Ja, det beror ju på vilken färg. Sen sänker du ner det. Och där. Ja. Det här experimentet är coolt. Sen kan du ta det här på sidorna. Tills det inte funkar mer. Sen kan du bara röra om. Så har du en blommig. Väldigt coolt. Och ni